God morgon. Idag hade jag tänkt att vlogga lite. Så ni ska få hänga med på en skola på Bosöns idrottsfolkhögskola. Vi börjar dagen med lite idrott. Välkommen till Bosön. God morgon. Nu ska vi börja morgonen med att träna. Det är på vår plan. Ni kan följa på TikTok om ni vill. Lola, ja, Lola gjorde en TikTok igår som typ gick viralt. Om ni vill se mer, Elin kan lägga in den här. Nu går vi över på en liten tour. Först här kommer man in. Där borta kommer man in. Så kommer man in i själva träningshallen. Till höger här då har vi lite konditionsmaskiner. Tyngdlyftningsyta. En plan i mitten. Och här är en massa tyngdlyftningsstationer. Och där borta var Daniela och Alvin. Sen är det en rundbana runt hela. 100 meters sträcka. Samt en längdhoppsgrop längst ner där. Här har vi lite höjdhopp. Ett nät som man kan sänka ner så man kan kasta spjut. Och så här ser det ut från andra hållet. Och crossfit-yta. Det var väl en snabb rundtur av själva träningshallen. Jag håller på med olympisk tyngdlyftning. Satsar mot OS 2024. Ja, bland Nordens bästa. Mm. Se vad det blir. Mm. Vad är dina PR då? Mina PRs är 103 i ryck och 122 kilo i stöd på tävling. Yes. Ja, då är det här receptionen på Bosön. Och här brukar Elin jobba extra. Då står hon på den här sidan och ler och är så himla trevlig. Och till höger har vi Niklas. Det är kingen i baren. Fikar bäst av alla. Bäst på att göra kaffe. Hur länge har du jobbat här? Ja, 14 år. Mm. Och trivs lika bra nu som då. Hur länge har du jobbat här? Vi började nämligen samtidigt, ja. Ja, det är. Men jag kanske jobbar 7 år då. Effektiv tid. Han har hoppat och studsat lite. Mm. Men 2007 började vi. Länge sedan. Vad sjukt egentligen, 2007. Det är liksom... Hej, det är jag Hussein, jobbar som elevassistent här på Bosön. Där är Pontus som jag jobbar med. Pontus Dorfors kommer från Uppsala i 24 år. Jag håller på med frame-running. Och det är den här som är en paraply idrott. Jag värmer upp mig. Gör det. Men träningspasset gick bra. Är du laddad? Josefin? Får jag säga en sak? Kolla vilket två är de här. De här har varit med på OS. De har Sverige tröja på sig. Du var också det nästan. Jag har inte varit med. Sverige byxor. Nej, bara bra med nästan. Andra olympien. Man kan få autografen om man är snäll. Vi gör det sen. Stay tuned. 2 minuter på den nivån innan vi ökar. Det är fint, ni är så goda. Ja då, kom igen. Kom igen, Elin! Kom igen, Elin! Bra, Elin! Bra jobbat! Hur känns det nu? Game 5! Yes! Tar vi pulsen på en av våra deltagare, Lola Bodi. Vad du säger?
Jag tycker att våra tre starka kandidater som körde det här testet gjorde det med bravur. Eller hur? Jag är inte avundsjuk, kan jag inte heller säga. Men bra jobbat, gänget. Och nu är det dags för den legendariska lunchen. Vilken fin mat du har. Jag åt upp, för jag var jättehungrig. Men det var, jag kan berätta vad det var. Kan ni visualisera? Rotfrukter med fetaost och halloumi och green giant mice. Och nu har vi efterrätt här då. Pro brands, protein, milkshake, vanilla flavor, high protein, lactose free, no added sugar. Vad har du ätit, Agnes? Kakor och kaffe. Jag åt curry. Ja. Klyft potatis och vegansk schnitzel. Och nu har Ludvig kommit också. Jag har varit med honom idag. He's in the mood. I don't know why. Vilken sport har du på med? Gaming. E-sport. Jag lyssnar på Thomas. Och Agnes och Josefin. Om OS. När det gäller ett OS så finns det så här mycket frågetecken. I alla fall var det så för det var ju också en sån här sak. Det var ju inget lag som ville åka upp till Manaus på kvällen. Så vi kom då helt tillbaka. Ses imorgon. Ses imorgon. Puss och kram, skumman. Hej då. Hej då.